Välkommen hit till Vårby Gårds kyrka, där vi idag firar skärtorsdagsgudstjänst. Fjällens och det öppna landskapets Gud, skogarnas och den rika mångfaldens Gud, sjöarnas, havens och det pulserande livets Gud, du som är med oss där vi lever och bor. I din närhet vill vi vara. I ditt namn vill vi sjunga och be. Tillsammans med dig vill vi fira gudstjänst. Amen. Dagens episteltext kommer från första Korintierbrevet. Välsignelsens bägare som vi välsignar, ger den oss inte gemenskap med Kristi blod? Brödet som vi bryter, ger det oss inte gemenskap med Kristi kropp? Eftersom brödet är ett enda, är vi, fast många, en enda kropp, för alla får vi vår del av ett och samma bröd. Så lyder Guds ord. Evangelietexten kommer från Markus evangeliet. Första dagen av det osyrade brödets högtid, när påsklammen slaktades, frågade lärjungarna Jesus: vart vill du att vi ska gå för att ordna påskmåltiden åt dig? Då skickade han iväg två av dem och sade åt dem: gå in till staden, där möter ni en man som bär på en vattenkruka. Följ efter honom, och där han går in ska ni säga till den som äger huset: mästaren frågar, var är salen där jag kan äta påskmåltiden med mina lärjungar? Då visar han er till ett stort rum i övervåningen som redan står färdigt. Där ska ni ordna för oss. Lärjungarna gav sig iväg, och när de kom in i staden fann de att allt var som de hade sagt, och de ordnade för påskmåltiden. På kvällen kom han dit med de 12. Medan de låg till bords och åt sade Jesus: sannerligen, en av er kommer att förråda mig, han som äter med mig. Då blev de bedrövade och frågade honom, den ene efter den andra: det är väl inte jag? Han svarade: det är en av de 12, han som doppar i skålen tillsammans med mig. Människosonen går bort som det står skrivet om honom, men ve den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det hade varit bäst för den människan om hon aldrig hade blivit född. Medan de åt tog han ett bröd, läste tackbönen, bröt det och gav åt dem och sade: ta detta, det är min kropp. Och han tog en bägare, tackade Gud och gav åt dem, och de drack alla ur den. Han sa: detta är mitt blod, förbundsblodet som blev utgjutet för många. Sannerligen, aldrig mer ska jag dricka av det vinstocken ger, förrän den dag då jag dricker det nya vinet i Guds rike. När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Så lyder det heliga evangeliet. Thank you.
Vi ber. Livets Gud, när din sons svåra stund är inne blir vi stilla. De tårar som han gråter är våra och vår ensamhet finns i hans ensamhet. Du Gud är hos oss i bröd och vin. Vi ger dig vårt innerliga tack och vår törst efter din kärlek. Världen behöver din gemenskap. Hjälp oss att alltmer upptäcka gåvorna du vill ge oss. Låt den tid komma snart då vi alla kan gå till ett gemensamt nattvardsbord. Hjälp världen att tro och att leva lika nära dig som du vill leva nära oss. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Herre Jesus Kristus har lärt oss och uppmanat oss att be tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid och fred. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Hos profeten Amos står skrivet: Den dagen, säger Herren Gud, låter jag solen gå ner vid middagstid och lägger jorden mörk på ljusa dagen. Jag vänder era fester i sorg och alla era sånger i klagan. Jag klär alla höfter i säckväv och låter alla gå med rakat huvud. Jag sänder sorg som efter den enda sonen och låter slutet bli en bitter dag. Ja, den tid kommer, säger Herren Gud, då jag sänder hunger över landet. Inte hunger efter bröd, inte törst efter vatten, utan efter att höra Herrens ord. Då ska de irra från hav till hav, driva omkring från norr till öster och söka efter Herrens ord, men de ska inte finna det. Så står skrivet hos evangelisten Johannes. Det sanna ljuset som ger alla människor ljus skulle komma in i världen. Han var i världen och världen hade blivit till genom honom, men världen kände honom inte. Han kom till det som var hans och hans egna tog inte emot honom. Min Gud, varför har du övergivit mig? Jag ropar förtvivlat, men du är långt borta. Min Gud, jag ropar om dagen, men du svarar inte. Jag ropar om natten men finner ingen ro.
Dock är du den helige, till din tron stiger Israels lovsång. På dig förtröstade våra fäder, de litade på dig och du kom dem till hjälp. De ropade till dig och blev räddade. De litade på dig och du svek dem aldrig. Men jag är en mask, inte en människa, hånad och föraktad av en var. Alla som ser mig gör narr av mig. De hånler och skakar på huvudet. Han har överlämnat sig åt Herren. Nu får Herren gripa in och rädda honom. Han är ju älskad av Herren. Du hjälpte mig ut ur min moders liv. Du lät mig vila trygg vid min moders bröst. Från min födelsestund är mitt liv i din hand. Allt sedan jag blev till har du varit min Gud. Dröj inte långt borta. Jag är i nöd och ingen finns som hjälper mig. Tjurar skockar sig runt mig. Jag är kringränd av bästar från Bashan. De spärrar upp sina gap som rovlyssna rytande lejon. Jag rinner bort likt vatten som slås ut. Benen lossnar i min kropp. Mitt hjärta är som vax. Det smälter i mitt bröst. Min mun är torr som en lerskärva. Tungan klibbar vid gommen. Du lägger mig i gravens mull. Hundar samlas runt mig. Jag omringas av en hord av våldsmän. Händer och fötter är skrumpnade. Jag kan räkna varje ben i min kropp. De står där och stirrar på mig. De delar mina plagg emellan sig. De kastar lott om mina kläder. Men du, Herre, dröj inte långt borta. Du, min styrka, skynda till min hjälp. Rädda mig undan svärdet, mitt liv ur hundarnas våld. Rädda mig ur lejonets gap, mitt arma liv undan vildoxens horn. Då ska jag sjunga ditt lov för mina bröder. I tempelskaran ska jag prisa dig. Ni som fruktar Herren, prisa honom, ära honom, Jakobs ett. Beva för honom, Israels ett. Ty han föraktar inte den svage och vände inte ryggen åt hans nöd. Han dolde inte sitt ansikte utan hörde hans rop om hjälp. Du är källan till min lovsång i den stora tempelskaran. Inför de som fruktar Herren får jag frambära de offer jag lovat. De betryckta får äta och bli mätta. De som sökt sig till Herren får prisa honom. Må ni alltid vara fyllda av livsmod. Hela jorden ska minnas vad som skett och vända om till Herren. Alla folk och stammar ska tillbe inför honom. Till kungamakten är Herrens. Han härskar över folken. De som sover i mullen kan inte hylla honom. De som vilar i jorden kan inte böja knä för honom. Men jag lever för honom. Och mina barn ska tjäna honom. De ska vittna för nya släktled om Herren. Förkunna hans rättfärdighet. För ofödda släkten. Ty han grep in.